Marco! Ja? Du får presentera var vi är ju. Hej vloggen! Idag är vi på Superretards Epic Meet. Efter vila i Eskilstuna. Det ska bli jättekul. Ingen regn, varm. Ni skulle varit här. Där är Madcap också ju. Hallå för fan! Hej! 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 Hallå! Hallå! Hallå boss! Hallå! Hej! Hej hej! Hallå boss! Hallå! Hej! A big hugs! Vad är läget? Hallå! Tjena! Hallå boss! Hallå! Så parkerar jag precis där. Hallå! So we're just gonna take a photo, then we'll fuck off home? Yeah. That's all I thought. Sure. Nice photo! Time to go home now. Yeah! 15. 16. Ah, kom igen! Swerve! I'm sorry bro! I'm sorry! Jag ska bara kolla mitt... det är ett slakt. Alltså jag råkar köra in i Jessin och rullbanan. Alltså riktigt, jag var boom in i här. Alltså, jag trodde han såg mig, men han satt och kollade på andra hållet. De här var uppe, han som trillade innan. Vem som trillade innan? Någon bit motor. Hallå! Oj jävlar vad han spetsar ut. Va? Aha. Fuck!
Jävlar. Alltså 690 bara kör på en av slickepinnarna med sitt styra alltså. Fuck. Hej. Hej. Langstökig motor. Hej! Inte slösa däcket så. Okej, han hade rätt utdäck. Det kan han väl få göra. Där var det blött för där rökte inte. Ja, jag kan tänka mig. Jag försökte spränga mitt däck men det gick ju sådär. Ja. Va? Säg en timme vad jag ska göra. Ha?